Västerås SK i grönt och vitt igår tar sin första seger i allsvenskan på Arosvallen mot Ljungskile. Einar Bäckan gör det här bra. Sen har VSK klart lite tur när bollen studsar via två Ljungskile-spelare till Anders Doja Nilsson som gör sitt första allsvenska mål. 1-0 till hemmalaget som också var hattelsiffror. Ljungskile skapar målchans. Ulf Ottosson och Mattias Graven kvitterar 1-1. Sista 7 minuter av matchen, VSK pressar. Patrik Larsson i samspel med Johan Svensson. Och 2-1 för VSK. Anders Dora Nilsson gör det här bra. Och ser på passningen till U21-landslagsmannen Stefan Berlin. Som gör 3-1. Och då återstod det bara 3 minuter.